ny vecka. Och det är sprintträningstävling här. Jag har kört prologen. Det vallar före som vanligt på klassiska race den här vintern. 0 grader. Snör rejält. Men. Vad gör man? I alla fall inte värre än att min klistertäckning fryser under. Rätt rejält. Även om det blir bättre att täckna vid rätt burk. Men det är fast han skulle gjort från de andra. Och gått på ren burk. Jag missbedömde lite hur pass torr snön var. Men det är som det. Så vi kör hit. Sprinten klar. Så där känslor då faktiskt, men jag tror den helt hängde ihop på att hängde ihop med att skidan inte var tipptopp. Då är det lätt att man spänner sig. Det var en bra genomkör i alla fall. Det blev en 3 hit. Och så prolog först då. Det blev okej. Den bästa sprinten jag har gjort, men sagt en fin genomförkör i alla fall. Nu förhoppningsvis fick jag till det här också så att pulsen syns i bild. För att spice upp det lite grann. Det är lite mer värde. Se hur belastningen ser ut i de olika partierna. Så hoppas kunna köra mer på det framöver. Nu ska vi kränga igenom en dag här på stadion. Börja med ett morgonmöte tillsammans med tillfällig butikschef. Så ser vi vad Dan har att bjuda på sen. Det är torsdag och la in en dag vila här faktiskt. För det kändes inte alls bra igår och sprinten gick ju sådär. Jobb på det då, sen skulle åka distans på eftermiddagen och pulsen var hög. Och det kändes allmänt tungt. Så då valde jag att kliva av efter åka 30 minuter. Sen kliva av och vilar helt idag då. Så jag vet inte vad det är egentligen. Men liksom körde maxstyrka i söndags. Och sen dess har inte känts bra riktigt.
kunde inte driva pulsen högt på sprinten heller, så det var inte, det var ingen perfekt dag helt enkelt. Så ta en extra dag vila här. Får hoppas att komma på fötter igen. Jag har tyckt och rört på mig lite i alla fall. Jag är ledig, så det har blivit en hel dags vila faktiskt. Sov länge i morse. Och sen bara tagit det lugnt. Men, så kan det gå. Vi gör så att vi laddar om istället och försöker få till en hyfsad dag här på lördag istället med race. Jag har inte riktigt bestämt om man kör lång eller kort än, men det lutar väl lite åt att jag kör korta. Får inte köra ner mig för mycket inför nästa veckas Sverigecup i Falun. Men nu tänker jag återgå till vilandet. Och ja, jag ska inte göra någonting egentligen. Bara sitta och ta lugnt. Jäsa. Och vila. Vi säger så. God torsdag. Östersunds skidstadion. Klockan är 8:15. Och det är racedags. Full kareta här. Östersunds skidmaraton på schemat. Själv kör jag 16. För jag är plain. Nej, men han har känt mig på topp i dagarna, så det får bli korta idag. Men det ska nog gå bra det också. Kör med fäste. En hård alternativ bana här på Konstnaden. En fin klistertäckning. Vad säger ni, Vikers? Jag är lite nervös faktiskt. Ja. Det kommer bli jävligt jobbigt. Ja, klart. Var är mina gäller? Du skulle trycka på dem på låret. Ja, du kör den fickan ändå. Ja. Och sen så kan vi ta en nu också då. Vad menar du? Fick du stå med lite i rätt... Kalle. Nej, det är ju, man måste ju, det är liksom bara att hugga en plats när ni har kört iväg. Det skiljer alltså 5 minuter mellan. Ja, du ska inte, långa, nej, du ska inte köra. Nej, jag kör ju bara, jag är klen, vet du. Ja. När sprinten tog som bandade mig, vet du. Kört, killar. Ja. Kom igen, Andreas. Ja, nu är det verkligen krig här. Shit. Ja, just det. Så, nu kan vi börja värma. Start om 5 minuter. Så, då är vi i mål. Och ja, ingen bra känsla. Kändes inte katastrof, men nej, det biter inte riktigt som jag ville. Jag satte inte tekniken idag. Och liksom många andra som hade fäste, så hade jag inte jättebra glid heller på sådana här ställen. Det blev en klistertäckning. Så det jag gör nu, jag lägger en mjuk burk och så kollar om det blir någon skillnad. Lägger på ena filan då. Så jag, om det blir någon skillnad gentemot den andra filan som det ligger klistertäckning på. Får bort i botten och testa nu. Så lär man sig någonting av det här i alla fall. Det är tanken för nu. Då får vi se vart det landar. Men ja, jag har ingen aning om vad det blev faktiskt, men det blev en bit ner. Flög av redan efter en, ja, hade inte ens gått 3 kilometer tror jag, så var av. Och sen på första hand borde jag nog gått på blanka skidor. Men lätt och efterklok, så får vi testa det här. Ja, bra, Konrad, kom igen nu! Jobbar vi! Ja! Ta fart, kom igen! Vi får testa burken nu då. Långa loppet pågår fullt. Skidåker lite överallt. Det blir så lätt en myller när det är varvbana. Men ja, så är det. Det blir inte så mycket bättre med
burken. Det fäster ungefär aningens lenare kanske, men det är bara inte mycket alltså. Så, jag vet inte om man skulle haft andra klister då. Det är väl någon sån lösning man har fått göra. Annars det är inte, det är inte bara att gå blankt. Det finns inte i vägen här också. Nej, jag tror jag lägger ner nu. Testat färdigt. Nu går vi hem och jäser istället. Söndag kväll här och vi är ute på en promenad slash ja, joggtur. Håller på och springer och går om vartannat och nu är det dags att löpa igen här. Nej, men jag går i 2 minuter. Springer i 3. Anledningen till det är att jag har problem med, jag tror det är säte, eller skräddarmuskeln heter den, sartorius. Den med latinsk kunskap som har fått en törn. Antagligen ens i samband med en krasch på Stadionbutiken och jag och Johannes byggde upp den här i höstas. Sen kommer tillbaka, var det, mitten av december. Sen har jag haft problem med det sen dess, jag har inte sprungit sen dess egentligen. Men nu är jag igång igen och det känns nästan inte alls. Så förhoppningsvis börjar det här komma under kontroll. Men det är i alla fall dags att avsluta veckan. Lite tyngre, det är maxstyrkan slut av förra veckan tog bort. Och inget jättebra race igår då. Men ja, nu är jag egentligen bara laddad för Falun, för kuppen där. Till helgen. Helgen som kommer. Minska träningen drastiskt här i dagarna. Lite mer fartbetonat. Kontrollerat. Så hoppningsvis ska vi få oss en liten boost dit. I och med det stänger vi veckans logg. Säger tack och godnatt för nu. Så hörs vi nästa vecka.